Där. Tepåsen ur. Och Mats är här på besök i studion. Du blir årets sista kalenderfotograf. Jag gillar det här namnet kalenderfotograf, för det blir lite som den här Playboy-magasinen, ja. Tidigare kalenderflickorna, fast nu blir det kalenderfotograf. Det är mycket att leva upp till det. Precis. Men vad roligt att du tog dig tid att komma hit, det uppskattar jag jättemycket. Jag vet ju att du har föreläst jättemycket. Samma. Jag har alltid velat liksom hamna på en föreläsning där du berättar om din typ av fotografering, för jag tycker det är så spännande. Men för de som inte känner till dig, så tänker jag att du kanske kan berätta för tittarna lite grann vem du är, vilken typ av fotografering du är till att börja med. Absolut. Ja. När du pratar om att föreläsa, det är någonting som jag trivs som allra bäst. Mm. Framförallt när det är mycket folk. Så det är lite grann så där, min mission inom street photography, det är att frälsa människor och få dem att förstå att den här typen av fotografi är väldigt viktig. Mm. Jag tror vi kommer komma tillbaka till det, för vi kan spinna på den tråden. Varför är det viktigt då? Men street photography eller gatufoto, det är det. Det är det som har fångat dig. Det är det. Jag hade ungefär under en 10-årsperiod, och det här är så långt tillbaka som 80-talet, så jobbade jag som pressfotograf i Göteborg med omnejd. Och det var framförallt att jag grottade ner mig i förorterna. Mm. Det var Angered och Hisingen, en kortrulla Bergsjön och östra Göteborg och så vidare. Så jag dokumenterade mycket människor då och jobbade som både fotograf och journalist. Mm. Och det var då jag insåg någonstans att jag gillar att komma nära människor, gillar att förstå människor, och jag tycker om att berätta historier om människor. Mm. Sen var det ett långt uppehåll där jag fotograferade väldigt lite egentligen, men sen när digitalkamerorna började bli någonting att räkna med, så jag tror det var 2004 eller något sånt där, då fick jag faktiskt en liten så här Ixus Canon-kamera i julklapp. Och nästan med en gång så började jag ge mig ut och fotografera händelser och ögonblick i den offentliga miljön. Och det här gjorde jag utan att veta att det fanns en genre som heter gatufoto. Plötsligt jag kom in på den här på fotosidan, och okej, här var någonting som stämde, och så var det någon som sa det du håller på med, det är ju gatufotografering, och det är en jättestor genre över hela världen. Det är verkligen en extremt stor genre över hela världen. Men om vi ska definiera gatufotografering, vad är skillnaden på gatufotografering och dokumentärfotografering? Det är också en extremt bra fråga, och ibland kan den gränsen vara hårfin. För mig så är street då, jag föredrar att kalla det för streetfotografering, för man gör sig mer förstådd när man rör sig internationellt också naturligtvis då. Men genren växlar mellan gatufoto och street då. Men det är att fånga ögonblick, snabba händelser, skeenden, små historier, små berättelser i den offentliga miljön. Och det är i princip alltid människor med som agerar. Så lite grann handlar det om att människorna är statister i gatans teater, och hela tiden runt omkring oss så händer det saker. Och ju mer du håller på med gatufoto, så ju mer blir ditt öga tränat på att se de här små sakerna, och framförallt att lära sig att se saker i flera lager. Att du ser någonting, det kan ju vara ett par som står och kysser varandra till exempel. Men bakom dem så kommer det en människa som ser skitsur ut eller har en helt annan min. Eller det kommer en kvinna med en barnvagn och promenerar bakom. Och det är lite grann livets skeende från kyssen till barnet ungefär. Mm. Så att någonstans så berättar bilderna oftast en liten historia. Jag har fått frågan rätt ofta, det finns ju mycket bildstilar inom gatufoto. Och det är ju alltifrån, det kan vara humor, det kan vara den här intelligenta touchen. Det kan vara lite mer med grafik och linjer och känsla på det sättet. Men
jag föredrar pendla lite grann mellan det där moderna gatufotot och det lite mer klassiska. Så jag har ställt mig själv frågan, varför håller jag på med det här? Vad är det som är grejen? Och, jag försökte definiera det här rätt mycket, men för mig handlar det om att berätta historien om för mig helt okända människor. Fånga det ögonblicket och sen försöka göra det lite bättre än vad det faktiskt var i verkligheten. Och det är det som man har fördelen att kunna göra när man jobbar med fotografi. Hur jobbar du med det i bildbehandlingen? Jag är ju uppfödd i mörkrummet. Jag har liksom varit inlåst i känsla mörkrum i halva mitt liv. Och just den tekniken, det man gjorde i mörkrummet, det är det jag försöker föra över. Och inget mer egentligen, föra över till Photoshop. Så jag drar alla mina bilder genom Photoshop naturligtvis och framkallar dem där. Men då är det där med att hitta skuggorna, hitta kontrasterna, hitta nyanserna och jobba fram bilden som man gjorde i mörkrummet. Men att berätta historien om okända människor, för det är det som är gatufoto. Det finns några sådana här, dogma-grundregler, och ibland brukar jag säga att regler suger. Jag tycker egentligen att regler suger. För det är ju, alltså jag upplever ju det när man, alltså jag är ju med i någon sån här Facebookgrupp gatufoto, fast jag kanske inte fotograferar så mycket, bara för att jag gillar stilen. Men det känns som det finns mycket do's and don'ts, framförallt don'ts i gatufoto. Man får inte göra sig, man får inte göra så och så där. Och det är det jag tycker suger lite, för det hämmar också. Jag kan ställa upp på de här, vissa av de här don'ts då. Mm. Och det är att i den alltså, straight street photography så arrangerar du ingenting. Nej. Det, jag tycker att den grundregeln är viktig för att det ska vara street. För det är en sån där klassisk. Sen tittar man på de gamla mästarna, Bresson och så vidare, och det finns ju många sådana här klassiska fotografer. Vad jag vet när man har studerat det här så arrangerade de ju en hel del ögonblick som för att få till en känsla. Men jag försöker att inte göra det. Däremot så har jag en sidogenre som jag gillar bara för jag tycker om människor, och det är att ta de här snabba, jag kallar dem för gatuporträtten. Och då kan det vara att jag ser någon som ser jäkligt cool ut, och så säger jag bara, stå still där och så bara titta in i kameran, så tänker du så här, ja men jag blir så dålig på bild. Nej, titta på mig och så tänker du att du hatar mig. Tänk bara det, att du hatar mig. Och då blir det bra. Då får du en attityd, en känsla. Och de bilderna tar ungefär 30 sekunder att ta. Så jag varvar de här ögonblicksbilderna med lite sånt. Också. Och eftersom mina kanaler är mina egna, så jag bestämmer själv. Just det. Men hur funkar det lite grann? Det är ju alltså det här med att, för det blir ju lite smygfoto i alla fall tills du har tagit bilden. Vad skönt att du säger det ordet. Ja. Det är faktiskt det ordet som jag tycker mest illa om. Ibland när man blivit intervjuad av journalister, jag har gjort en hel del utställningar och Då blir det i vernissager och sådana saker, så kommer pressen och så ska de intervjua, och så då så kommer det upp den här smygfotografen så här. Och jag tycker så här att ingenting kan vara mera fel, för att jag fotograferar helt öppet. Jag växlar mellan olika kameror. Jag kan köra, när jag var på Kuba för 2 veckor sedan, då körde jag faktiskt rakt igenom hela resan med en Canon 5D Mark III. Och en 16-35 optik. Jag tog aldrig av den. Det är inget litet paket. Nej, men det handlar om hur du hanterar det. Jag bara låter den bara ligga i armen, och den tar inte mer uppmärksamhet än en Fujifilm egentligen. Om du bara blir naturlig med kameran. Så att den här, när jag tar bilderna då, så i princip alltid så har jag bilden eller kameran framför ögonen, eller att jag fotograferar med Leica också. Och eftersom det är manuell fokus på Leican, så kör jag ofta med hyperfokal. Alltså jag har ställt in blandare i förväg, och så är det blandare 8, så har jag en optik som är 21 mm fast. Och sen är det fullformat, så blir det väldigt stort skärpedjup. Så då med Leican så är oftast min fototeknik att jag ser någonting, så håller jag bara upp kameran så här.
Men aldrig liksom att jag gömmer den någonstans. Mm. Mm. Så smygfoto för mig det är om du står bakom en stolpe eller fotograferar på långt håll med tele. Det var inte länge sedan jag hörde om någon som, då, som tyckte att det var så bra med de här spegellösa. När man kunde koppla upp wifi till telefonen och så ha kameran hängande på axeln och stå och fotografera utan att någon märker det. Jag skulle vilja säga så här att egentligen så var och en får göra som de själv vill. Jag går efter min egen känsla. Mm. Och det, jag vet ju att det finns ju många gatufotografer som har kameran i knät och gör så här och att man framförallt utfällbar skärm och sådana saker. Det blir lite grann som en rollerflex när du håller den på magen. Just det. Vivian Maier till exempel som fotograferar alla sina bilder på det sättet. Ja. Men jag vill hellre ta bilden väldigt snabbt. Och att det ska finnas en möjlighet att se mig. Och sen är det ju, de senaste åren så är min bildstil blivit, eftersom jag de senaste 3 åren har bara fotograferat i princip med 21 mm. Eller vidvinkel, som på Kuba 16-35 då. Mm. Men det gör ju att jag måste vara väldigt nära när jag fotograferar. Och eftersom jag är nära när jag fotograferar så är det oundvikligt att de ser mig när jag har tagit bilden. Hur konfronterar människor dig när de ser att du tar bild av dem då? Bryr sig? Ja, man, det är klart att det kommer att finnas hela tiden massa olika varianter på detta. Men om vi generaliserar lite grann, vad är reaktionen? Alla varianter finns det. Mm. Men generaliserar vi, vilket är jättebra att säga det, för det är viktigt att göra. Så vad gör man åt en god och glad man i sina bästa år som kommer med kameran med ett stort leende, firar av en bild och är beredd att prata efteråt. Ibland blir det så när man tar den här bilden så säger man, gör man bara tummen upp och så går man vidare. Mm. Men alltid inte med något skyldigt utseende utan att en öppen, open-minded hela vägen. Mm. Det hjälper i de flesta fallen. Mm. För det är att ta bilden väldigt snabbt, ett leende eller en kommentar. Alltså, kan man komma och säga, varför tog du en bild? Varför är du så jäkla snygg? Mm. Mm. Det räcker. Mm. Det är svårt att inte ta den, va? Och sen finns det de naturligtvis som kan bli sura, men det händer inte jätteofta. Händer det att du liksom, hamnar i ett läge där du känner dig tvungen att ta bort bilden ur kameran? Jag tror att under de 15 åren jag håller på med street så har jag gjort det 2 gånger max. Den ena gången var faktiskt i London. Det var jag och min dotter, vi hade varit på en bluesbar i London. När vi gick in där, det här är 2009, faktiskt så pass långt tillbaka, så står det en rätt häftig, cool tjej lutad mot en röd Ferrari och röker. Och jag tar bilden. Dottern och jag går in, lyssnar på musik och dricker öl. Vi kommer ut, jag tror det var 4 timmar senare eller någonting, mitt i natten. Då står det 2 stora securities med, alltså det är helt, det ser ut som Men in Black ungefär, med öronsmäcka, svarta solglasögon mitt i natten och bara, vi såg att du tog en bild förut och ja, den måste du ta bort. Så visade det sig då att kvinnan var någon kusin till hovet och det här var securities för hovet. Och min dotter sa bara, för hon vet jag kan vara, sa hon så här, pappa det är ingen idé att argumentera här nu. Inte tjafsen. Ta bort den. Och då är det ju lite roligt i och för sig. Idag hade du, jag menar, om jag fotat med 5D'n idag så hade det varit 2 minneskort och då hade de blivit blåsta. Men sen har jag pratat med, man är lite paranoia i England och framförallt i London när det gäller fotografer. De har ju haft kampanjer där, I'm not a terrorist, I'm a fotografer. Ja, jag har ju fotograferat i London och så fort jag börjar ladda upp stativ. Ja. Då kommer polis eller någon och pratar. Men de stod över axeln på mig och tittade så att jag vevade fram det här. Sen tog jag bort det. Det som kändes skönt det var att det var en kastbild ändå. Mm. Det var ingenting att ha. Nej. Annars, jo, de fotografer jag pratat med då, de säger, i London då, de säger att du gjorde inget fel överhuvudtaget. Du fick ta mycket bilder du ville. Och det här är ju, det är så det fungerar i de flesta länder. Det här är ju offentlighetsprincipen. Det är vår yttrandefrihet och vår tryckfrihet. Mm. Fotograferar du människor i offentlig miljö, om du inte använder bilden till reklam,
så får du ta mycket bilder du vill. Men du säger att man inte använder det i reklam, men om du nu gör en bok av bilden. Då är det mitt konstnärliga verk. Och, eller om jag gör utställningar, säljer bilder till företag, de sätter det på sina väggar, så är det fortfarande ett konstnärligt verk. Och det konstnärliga verket klarar sig undan rätt mycket, bland annat GDPR. Mm. Faktiskt. GDPR är ju en stor issue för folk. Många som skriker GDPR, men det finns ett väldigt, väldigt tydligt undantag i GDPR. Och det är det konstnärliga undantaget. Mm. Och det journalistiska undantaget till exempel. Just det. Mm. Vilket gör att det är ju så, nästan all fotografi går ju under det konstnärliga undantaget. Men reklamgrejen, det är ju alltså varumärken som kända, Volvo, H&M, vad som helst egentligen. Så fort det handlar om reklam för ett företag så blir det, då måste du ha en modellrelease. För att... Så du kan sälja bilden för företaget att hänga på väggen i fikarummet eller någonting. Men ska de göra reklam med bilden, då blir det en annan grej. Ja. Vi har ett rätt intressant exempel om den här syns på kameran. Nu står det mitt namn rätt över där. Ja. Men det är denna bilden du vill se? Ja. Ja, där ska vi se. Den här bilden, det här var ett par som jag fotograferade genom dörren till Sjuans ölhall för några år sedan. Det är min egen skugga som gör bilden möjlig, att jag tar bort alla reflexer. Så det blir en rätt intressant bild med djupet och dörren och någon form av byggnadsställning bakom och så vidare. Och den bilden sitter idag i en förstoring som jag vet att den är ungefär 280 cm bred. Det är en gigantisk bild. Första våningen på Comfort Hotel i Göteborg vid Stenpiren. Den sitter, när man kommer upp på trappan så sitter man precis innanför, dörren. Och det där är ju rätt intressant då, för att jag har sålt den som ett konstverk. De har satt den på hotellet, och det finns inga konstigheter med det. Men jag väntar fortfarande på det här lilla telefonsamtalet när någon av de där två ringer till mig och säger att jag bodde på Comfort Hotel i helgen och när vi kom upp på trappan där med min fru eller min man så var jag med på bild, men det var inte min fru eller man som var på bilden. Nej, ja, precis. Och då kommer man in på de här moraliska dilemmana då som ändå kan finnas, som kommer upp då och då. Mm. Att jag har fått en fråga, men herregud, du kan ju ha orsakat en skilsmässa. Mm. Nej, så det har jag inte gjort, för det är ju de i så fall som har orsakat den. Själva när de valde att sitta en där. Offentlig plats. Offentlig plats. Och jag bara flika in det då. Och eftersom det är så att man fotograferar människor så skulle man faktiskt kunna orsaka skilsmässor om jag bara fotograferade dig helt ensam komma gående på Ströget i Köpenhamn. Fel plats vid fel tillfälle. Fel plats vid fel tillfälle. Och jag tog en bild fast du bara helt ensam. Så att ska man följa det hela vägen ut så skulle man aldrig, skulle den här genren inte finnas. Nej, nej. Jag har en bild på mig där när jag egentligen skulle vara i Stockholm. Ja, jag har aldrig varit i Köpenhamn. Nej, precis. Men den här bilden då, märkte de av dig? Gjorde du tummen upp sen? Eller? När jag hade tagit bilden så tittade de på mig och såg faktiskt jätteglada ut. Ja, ja. Men jag pratade aldrig med dem. Nej. Hade det varit känsligt då så kanske de hade kommit utflygande. Ja, kan ju ha varit så. Ja. Ja, vi har ju fått, precis som många andra så, fotografer, så har du lämnat lite bilder till mig. Så vi kan kika lite grann på det så får du berätta lite grann om bilderna. Då tittar vi på nästa bild. Det här är en partybild det här. Ja, det här är en partybild, men i offentlig miljö. Det här är faktiskt en av de närmaste lokala bilderna som jag har i utställning och så vidare. Det här är från Borås. Det här är på baksidan av Grand Hotel i Borås. De hade en dagfest. Och så här, kanske var 200 ungdomar där som, och det var bra röj. Mm. Rätt bra mycket alkohol. Mm. Och de hade kolsyrekanoner och konfetti och det hände jättemycket.
Den här tagen med min Leica 21 mm. Jag gick rakt in i den här miljön och väntade bara på att de skulle skjuta med de här kolsyrekanonerna då. Och då blev den här effekten, jag tycker själv att den är rätt cool faktiskt. Man tittar med tjejer med håret till vänster, sugröret i munnen gör ju väldigt mycket, håret gör mycket. Mm. Aperolen och näven som håller krampaktigt i ballongen och så hennes kompis här nere som också med händerna och dricker Aperol. Men i den här miljön var det lite kul då för att jag har fotograferat där en stund och så kommer det fram något så här: hallå där farfar, får du ens lov att vara här? Mm. Men det var ingen, ja, men det här, nu, detta var utomhus. Ja. Om man går in på en klubb och fotograferar, räknas det också som offentlig miljö? Ja, om inte, så länge som inte, det är egentligen fortfarande offentlig miljö. Men klubbägaren eller barägaren har möjligheten att säga att här är det fotförbud. Och tar du Sjuans ölar som exempel, vi tittade förut, så finns det en del restriktioner där inne, men det finns inga skyltar, utan det är alla gatufotografer vet att här inne fotograferar jag med ödmjukhet och att du måste etablera dig på något sätt, för ägaren där är inte jätteförtjust i fotografer. Människor som går dit vill ofta vara lite själva då. Men gatufoto, det är bra också, en bra fråga, för att det är därför kanske streetfotografer eller gatufoto spelar ingen roll. Det behöver inte vara på gatan. Det kan vara inne på en bar. Jag har fotograferat jättemycket barbilder. Och det kan vara på en tunnelbana. Street är ju fel ord egentligen, för att streetfotografer är mer en attityd till fotografi. En känsla. Du kan hålla upp två stycken bilder som två fotografer har tagit vid ungefär samma tillfälle, eller vid samma tillfälle, och du säger den ena är street, den andra är inte street. Och det kan bero på en blick. Streetkänslan försvann, attityden försvann i bilden. Mm. Och det är små differenser, och det är där som det blir mycket diskussioner ibland. Är det här street eller inte street och så vidare och så här då. Det jag tänker just i diskussionerna som du nämnde då, det är ju mycket liksom, alltså, det är ju prylar liksom. Man ska ha den och den optiken och man ska göra tid och så liksom. Alltså vad man måste begränsa sig till är prylar och så. Du själv kör ganska vidvinkligt när du kör. Och om jag förstår dig rätt då, så är det just det här att du någonstans konfronterar dina modeller genom att tvinga dig själv att köra vidvinkligt då? Ja, alltså, när jag började med streetfotografi så då körde jag ofta en 2405. Mm. Men det är det längsta jag har gått upp i brännvidd då. Mm. Sen blev det 2470 och sen har jag de senaste åren hållit på med vidvinkel. Och det är ju mer att jag tycker att jag har mognat i den här genren då. Mm. Och jag känner så här att den här känslan att skapa de här många lager i bilden och att man inte kortar av skärpedjupet kanske och så här, det för mig ger det en annan dimension i bilden. Det blir en större utmaning också. Ja, och det är närvaro. Jag tycker så här, och det är min bildstil och alla håller inte med mig, det vet jag. Men jag tycker det ska kännas lite grann som att man nästan kan bara sträcka fram handen och ta på motivet. Jag har gjort det faktiskt. När jag hade min workshop i London i våras, då var det latinodans på gatan. Då dansade jag faktiskt med en kvinna och fotograferade samtidigt. Ja. Så här, då, det var väl det närmaste. Du nämnde Vivian Maier tidigare. Hon blev ju lite upptäckt efter sin död i princip. Ja, alltså den bildskatten som är då. Streetfoto får ju ändå en dokumenterande funktion lite grann så. Hur viktigt är det egentligen med att streetfoto-genren finns? Ja, jag tappade bort frågan. Just dokumentärbilden tycker jag handlar lite mer när man gör lite mera projekt av det. Många bilder som hänger ihop och bildserier och så vidare. Man kanske följer människor. Anders Petersen till exempel tycker jag är en mix av street photography och dokumentär. Så här.
Men frågan om hur viktigt det är, och den där slåss jag för väldigt mycket. Den hänger ihop lite grann med den här, men tänk om du orsakar din skilsmässa ungefär. Mm. Och jag känner så här att jag brukar fråga människor ibland om de har protesterat och varför tog du bild på mig och det är väl inte okej och jag vill inte vara med och så här då. Att gillar, tycker du om fotografi? Man bara ställer den frågan och väldigt många tycker om fotografi. Och säger man, tycker om att kolla på gamla bilder från 50-talet, 60-70-talet med kläder, bilar, skyltar, miljöer. Ja, men det är skitcoolt att kolla på det, liksom svartvita bilder och sådär. Mm. Och ja, men så här, det är precis exakt det jag håller på med nu. Bara att du är med och det är 2019. Men om vi tänker oss framåt, nu säger jag inte att mina bilder kommer hamna där, men så här, 2019, om vi tänker om 40 år framåt och människor tittar på de här bilderna, herregud vad coolt det var på den tiden. Mm. Mm. Och då får man ofta svaret, men det där har jag aldrig tänkt på. Nej. Jag har inte tänkt på det på det sättet. Nej. Och det där brukar bli lite förlösande. Mm. I det samtalet då. Ja, precis. För man ser bara precis exakt det, just det är nu. Därför för mig som just det här dokumentfotografering och streetfoto, det ligger väldigt, väldigt hand i hand. Mm. Men som du säger, där är det den enskilda bildrutan blir fulla budskapet i många fall just vad det gäller streetfoto. Det är väldigt bra just det här att man följer ett händelseförlopp eller en person eller någonting sånt där. Ja, och sen är det ju, titta på utvecklingen inom street photography idag. Det är många som hävdar att street är svartvitt. Men tittar man internationellt. Det finns ju jättemycket festivaler idag från San Francisco, Miami och London och Paris och Rom och som har streetfotofestivaler som samlar jättemycket folk varje år. Och nästan, om jag skulle vilja säga så här, liksom över 90% så som jag har känt är färg idag. Jag blev faktiskt lite förvånad när jag fick se dina bilder, för det var mer färg i dina bilder än vad jag trodde. Vi kan titta på nästa bild som dock är en svartvit bild, men det är ju en väldigt humoristisk, rolig bild tycker jag. Är humor ett viktigt inslag i? Någonstans måste det finnas någon form av touch, någon historia, någonting som greppar tag. Humor eller dramatik kan ju ligga väldigt nära varandra. Jag söker inte humor. Jag försöker inte göra det. Som jag sa, det finns så många bildstilar inom street. Väldigt många jobbar med de här att färger ska gå igen i flera lager. Det kan vara gatumarkörer, en pil till exempel som går igenom huvudet på någon, kommer ut på andra sidan. Mm, mm. Alltså man försöker hitta det här underfundiga någonstans. Mm, mm. Det gör ju du också i vissa bilder. Jag gör det i rätt många bilder, men jag tänker aldrig på det sättet. Utan jag försöker mer fånga livet. Men det duger inte att fånga livet genom att bara fotografera människor som går på ett övergångsställe eller som kommer gående mot dig på trottoaren. För det blir inte tillräckligt intressant. Mm. Utan det måste finnas någonting annat, som den här med det här samspelet då. Om det är mormor, eller inte mormor, morfar, farfar, pappa, det har jag ingen aning om. Nej. Men sitter med barnet i alla fall, och det här är ett litet café i Lissabon. Mm. Och hon var jätteupprörd över att han sitter ju och pratar telefon. Ja, den är tragikomisk på något sätt. Alltså, och är väldigt samtida. Och, ja, precis. Och det finns mycket att läsa in i den här. Mm. Och det är det jag tycker är... Alltså, en bra streetbild ska man kunna, man ska inte bara swisha förbi utan stanna kvar en stund. Mm. Det här är slutskedet på den här scenen som utspelar oss då när hon sätter hakan på bordet. Och sen kör hon faktiskt armarna rakt ut, men den bilden blev inte lika bra. Men, ja, för det, vid första anblicken när jag såg den här bilden, när jag tittade igenom de bilderna du hade skickat. Så nästan missade jag flickan, så att hon, jag hamnade på honom i ögonblicket, och sen ögonblicket efter, då upptäcker jag henne, och så blir den så avväpnande på något sätt. Liksom. När jag hade min utställning senast på Abbasita konstmuseum, då var det här, jag hade dragit upp 11 bilder och ramat in i, det var storlek 100, nästan 170 centimeter.
Och det här var en av dem, och det här var faktiskt en av de bilderna som blev så här, mest betittad. Det märkte man när man hade privata visningar och så. Så att den här typen av bild går hem, men det är också, jag tror att det är barn och att det är den här nutidsdokumentationen. Ja, precis, precis. Det här är Chicago. Och tror det eller ej, men här fotograferar jag med min vidvinkel, 21 mm då. Och jag såg Starbucks café och jag såg henne genom fönstret. Hon drog uppmärksamheten till sig. Och jag gick in och tänkte, ibland är det att komma över sin egen tröskel också, lämna sin egen komfortzon och våga utmana sig själv. För man kan säga, vad är det värsta som kan hända? Mm. Min dotter, hon som var med i London, hon sa, pappa, en dag kommer du åka på en stor fet smäll, men det har inte hänt ännu. Men jag ställde mig faktiskt bara här vid bordet och hon var så fokuserad i sin bok. Bara det här med att någon sitter och läser en bok 2018, som det här var, är lite intressant. Men sen hade hon ju ett coolt utseende. Och då kom också de här två poliserna gående förbi. Mm. Och i min värld så, okej, det hade blivit en bild ändå, men det var ju kontrasten som uppstod i den här dagliga händelsen då, som poliserna gjorde en väldigt, väldigt stor del i detta, tycker jag. Ja, det gör de. Och de bidrar till att du någonstans, alltså som fotograf, är osynlig i bilden. Ja. Det är ingen som konfronterar dig med en blick eller någonting. Vilket gör att man, för min del så känns det som man verkligen lite osynligt har placerats i kamerans position. Och det här, den här bilden beskriver ju egentligen rätt väl effekten som kan uppstå när du fotograferar med vidvinkel. Att du blir mitt i händelsen. Jag hade aldrig lyckats få den här scenen på det sättet med det djupet om jag hade använt ett tele. Ja, just det. Och sen hade den inte gått att ta ändå, för det var ju fönstret. Men du får stå utanför. Ja, ja, precis. Ja. Mm. Här har vi också, det är lite återkommande för dig att plåta igenom fönster. Mm. Så. Återigen, Vivian Meyer, hon gillade speglar, ja, i skyltfönster. Men du använde det själv som lite grann för att svärta bilden. Så. Ja. Det blir ett sånt djup i bilden när man jobbar genom fönster på något sätt. Det kan ju finnas sådana som har synpunkter att man är med i bilden själv, men jag tycker det är helt okej. Okay. Ja, och varför ska människor bry sig? Det är min bild. Mm. Det är det man får tänka hela tiden. Hade han upptäckt dig här eller? Alltså, det här är en rätt intressant bild. Det här är området heter Wicker Park i Chicago. Och att den här blir till är lite spännande, för att jag kom och promenerade på den här gatan och en tatueringssalong och bara fick syn på honom i ögonvrån så här, och då var det för sent att stanna. Då hade ju liksom ögonblicket varit borta. Mm. För då hade de fått syn på mig och tittat på mig. Så jag gick faktiskt ett varv runt blocket. Mm. Och förberedde kameran, och sen så tänkte jag, hoppas de sitter kvar nu. Så jag gick bara fram, ställde mig och tog bilden, och det var den enda bilden jag tog, för att sen upptäckte de mig omedelbart. Just det. Sen han som stod till vänster, det är ägaren, för att jag tycker det är kul att prata med folk efteråt, och så jag gick in och presenterade mig, berättade mig vad, och när man kommer i Chicago och säger att man är från Sverige så brukar det mesta gå hem. Mm-hmm. Det är ju sen som ibland som halva befolkningen här stämmer från Sverige. Mm, mm, mm. Ja, ja, härligt. Toppen. Skriver du någonsin modellrelease? Nej. Om du nu skulle få ett företag att bli superintresserad av någon av dina bilder för reklam, då kommer du aldrig kunna sälja det till dig. Då får jag ju friskriva mig, och så får företaget ta det ansvaret. Ja, just det. Ja. Ja. Jag vet inte, jag har inte... Jo, jag har fått någon sån fråga någon gång, men... Jag tycker det är schysst. Jag vill säga, jag använder inte människorna till reklamsyfte. Nej. Utan jag använder dem för att dokumentera tiden vi lever i just nu. Och jag tycker det är ett viktigt argument. Mm. Det är ju egentligen inte personen i sig som kanske är det, utan det är att personen befinner sig i den tiden vi är i just nu. Mm. Toppen.
Här rörde vi oss till Melbourne. Mm. En extremt fascinerande stad att fotografera i, och inte minst street då. Det här är väldigt mycket Melbourne-känsla. Det är jättemycket muralmålningar, jättemycket graffiti, väldigt arty, trendigt. Och jag fick syn på dem. Och det här är ju ett sånt ögonblick man känner, ja, jag ska ta en bild där fingern pekar på henne. Det bestämde jag. Och så tog jag de här stegen fram och så tog jag bilden. Men precis när jag tog bilden så ryckte hon sitt huvud bakåt. Mm. Och i min värld så är det hennes huvudryckning som faktiskt gör precis det intressanta i bilden. Det blir lite fart i. Det blir lite fart och hon säger någonting, någonting händer. De fick också naturligtvis, men jag står jättenära så att de fick ju syn på mig också. Men mm, det var inga, men då kan man visa bilden och så här, skratt, jätteroligt. Mm. Mm. Men att ta bilden först, för att avslöja det själv först, då börjar faktiskt människor att posera. Det blir konstlat. Ja, det blir det. Man känner det. Mm. När du gör en sån här, alltså för allting, just när du tar bilden, det sker så fort. Mm. I detta fallet så kunde du planera lite grann och så, men planerar du komposition också så att liksom du medvetet får med liksom målningen av ansikten där borta och så också? Ja. Det, men så här, medvetet är ett intressant uttryck. Jag tror att jag har fotat så länge så det sitter, kompositionen nästan alltid sitter där bara för att jag har fotograferat så länge och tänkt fotografi så länge. Så att jag tror det är lite grann som att cykla. Ibland får man den här frågan, där hade du all tur som fick den här bilden. Man kan ju säga att ja. Men under mina föreläsningar brukar jag ofta använda faktiskt Ingmar Stenmarks intervju med Sven Plex Pettersson. 1972, Madonna di Campiglio. Där Plex säger till Stenmark att där hade du all tursteni som inte ramlade i andra porten. Ja, det hade jag nog, säger Stenmark, men ju mer jag tränar desto mer tur har jag. Precis så är det. Ja, och det är så här, ju mer du fotograferar och tränar på det här och ser kompositionen, framförallt tror jag att se de här osynliga ögonblicken som jag är rätt säker på att de allra flesta människor inte ser. Men när du håller på med den här genren, då tränar du dig att titta hela tiden. När du inte har kameran med dig, det kanske du inte har, men om du inte har kameran med dig, ser du ögonblicken ändå? Ja. Tyvärr. Ja, jag tänkte ju säga det. Det måste ju vara jobbigt att missa ögonblick helt plötsligt. Men samtidigt är det, jag har vant mig vid det och jag har inte alltid kameran med mig. Nu köpte jag en sån liten Ricoh GR3 som alltid, där borta hänger. Alltid i fickan. Mm. Bara för det att jag faktiskt ska komma med mig kameran alltid. Mm. Men det, man fotograferar hela tiden och alla bilder går ju inte att ta. Nej. Så det är bara skönt när man ser ett ögonblick och säger till sig själv vilken bra bild det har blivit. Både förra bilden och denna bilden, det är en bildruta som tas och sen är det klart? Alltså, helt säkert så tog jag säkert någon mer. Ja, okay. Men just med att fota med Leica, vilket jag oftast gör dagtid nu, så byter jag när jag kommer in i mörkare förhållanden då. Den är ju rätt, Leican är rätt långsam. Jag menar, det är ju seriebildstagning på 3. Mm. Och om man säger 3 bilder på en sekund, det är faktiskt rätt långsamt i de här ögonblicken. Ja, just det. Så att med Leican så blir det nästan alltid bara en bild. Det blir bara en bild. Ja. Det, är bara. Ja. Det är skillnad när jag märkte nu när jag var på Kuba, när jag hade Mark 3-an. Mm. Det smattrar lite mer då. Mm. Mm. Varför jag har vant mig av med det också. Mm. Mm. Ja, ja. Den här gillade jag. Någonstans upplever jag ju ett annat upptäckte dig precis när du skulle ta bilden. Han gjorde nog det, men han är fortfarande extremt osäker på om jag har fotograferat faktiskt. För du har en ljudlös kamera. Leican har ju ett rätt skönt ljud. Mm. Det är lite grann som en smekning, känns det som. Leican har ju ett väldigt speciellt ljud. Det är mjukt. Men det här är ju på... Det här är Melbourne och det här är från Melbourne CBD som är downtown
ut till en förort som heter Montmorency. Var på tåget, det var väldigt trångt, det var rusningstid. Och också Leica som sagt var 21 mm. Och jag såg, alltså alla de här gubbarna står där, står ju med sina gamnackar i mobilerna. Och jag, han stack ut som tusan genom att han hade boken också då. Så att jag höll kameran här. Och jag tror alltså intuitivt så kände han att någonting var på gång. Mm. Så precis när jag tog bilden, alltså det här är tur då. Precis när jag tog bilden så får jag den här blicken. Men då finns det ett världsbra trick för att slippa. Jag tror inte han var helt nöjd med att bli fotograferad faktiskt. Jag fick den känslan. Men jag mötte aldrig hans blick. När han tittade på mig, vilket jag kände att han gjorde, så tittade jag bortåt. Och vad hände då i hans huvud? Aha, han tog en bild där borta. Ja. Där borta. Det är ren psykologi. Det är ett av de bästa tricken någonsin. Om det finns någonting bakom, titta på det. Det är svårt när det är bara en vägg, men... Ja. Men jag plåtar texturer till mina bilder. Ja. Ja, jag gillar den här bilden. Jag gillar alla den bilden mycket. Och sport plåtar du också? Ja, det här är stridsport. Det här är också, för lite grann också beskriva känslan i Melbourne. Som sagt, Melbourne är en verkligen trendig stad, men det byggs också väldigt, väldigt mycket. Alltså de här extremt höga husen. Men att de gör dem också i de här färgerna. Och det här är ett universitetsområde och ligger mitt i centrala Melbourne. Och finns två stycken basketplaner där. Så jag tillbringade några timmar med bara vara en del av de som spelade. Jag försökte där igen senare och då har de inte varit helt nöjda utan stick iväg så här. Men här jag tyckte det blev ett skönt djup i den här. Men då är de ju medvetna om att du håller dig i krokarna där i alla fall. De är medvetna att jag finns där. De har kommit över tröskeln och struntar i det helt enkelt. Ja. Men det blir ju inte arrangerat och jag känner dem inte. Och det här är ju lite grann om man tittar. Så det här med så Anders Petersen förut, hans genombrott med Café Lemix i Hamburg på 70-talet. Jag älskar de bilderna och de har inspirerat mig jättemycket faktiskt. Mm. Och det är dokumentärt, men det är eftersom han tillbringar ju så lång tid där. Så att han var ju en del av miljön. Just. Så det blir ju fortfarande, i min värld så blir det street av det. Det är ju streetkänsla. Mm. Mm. Och sen så blir det så här, det är ungefär så som jag beter mig likadant när man kommer in i en bar. Och sätter sig, jag sätter mig alltid vid bardisken om det går. Och beställer en öl, lägger kameran på bardisken och sitter där en stund och tjötar med bartendern och en del. Alltså man, och så kanske beställer en öl till och då kan man börja så här, se sig omkring, står några sköna människor som hänger över baren och lite grann så här. Då är man där men de har slutat att bry sig. Jag vet inte om vi har någon mer bild. Jo, vi har nog ett par bilder till, va? Tror det. Ja. Öka tempot lite grann på dem. Så. Det här känns ju som 50-tals filmstjärna. Jag skickade med den här för att den här är ju också sån där, man kan säga, arrangerade han den här bilden eller inte, men det gjorde han inte. För att jag såg henne sittande ute utanför en coffee shop och i Amsterdam. De som har varit i Amsterdam och vet hur en Mariana-cigarett ser ut ser att det är det. Den är lite trekantig. Så här som en kon sa. Jag såg henne bara sittande där och rökte. Hon såg rätt cool ut. Så jag gick bara och satte mig på knä och så satte kameran rätt upp och så tog bilden. Och precis, alltså det här är ju exakt ögonblicket innan hon egentligen får syn på mig. Hon ser att det händer någonting, ja, men hon vet inte vad det är. Och ögonblicket efter så är det inte lika kul. Då är det inte street längre. Då är känslan borta. Och den här bilden är ju, den är enkel att förstå någonstans. Och den är skitpopulär bland när jag har ställt ut den och så. Men det finns en liten sens moral där jag brukar ha med mig att röker du marijuana så brinner hjärnan upp. Ja, det är bra.
Ja, denna gillade jag mycket också. Det här är en stil som man ser återkomma. Alltså, där man hittar någon form av symbios med det, ja, omgivningen. Det är lite grann det jag menade förut. Men jag sa, finns det någon som bara söker den här typen av bilder och gör det till en egen bildstil då? När man just får saker att samspela på något sätt. Och någonting i miljön som samspelar med någonting annat då. Det här är Melbourne och den här bilden, det var en sån där jag kände ett ofantligt lyckorus när jag tog den här bilden. För jag satt faktiskt på en bar och käkade och såg det här genom fönstret. Och jag bara rusade ut på gatan och jag ropade till servitören att jag kommer tillbaka. Mm. Så jag tror att det är en springnota. Ja. Och den här killen står kvar där och allting stämmer ju faktiskt i, alltså med färgerna, alltså hårbandet och mössan och telefonen och sen den här lilla detaljen man upptäckte allra sist då, det står Candid där nere på stolpen. Så det här var en sån här bild, när jag tog den här bilden så kändes det här är liksom en på 10 000. Måste skärpan sitta så att inte... Nej, precis. Ja. Dessutom är jag med på ett hörn där också. Det står ju John på en utav detta. Ja, eller hur? Ja, precis. Helt rätt. Så mycket som är bra med den här bilden. Så. Ja, den är jättefräck. Alltså. Ja, det som är kul också då med Street är ju att de här ögonblicken kommer ju aldrig tillbaka. Nej. Det går ju inte att arrangera upp det här på nytt och så här. Man ser ju ibland så ser man ju alltså att någon har liksom hittat en komposition och bara väntar på att rätt människa ska komma förbi. Liksom, så kan man också göra. Det här, en mamma med barnvagn hade varit perfekt i precis den positionen. Och så sitter man och väntar tills det är också en teknik eller en bildstil. Mm. Att, inte minst när det handlar om ljus. Min vän Gabi Ben Avraham, som också är en förebild inom streetfotografi, han bor i Tel Aviv. Och han älskar ju fotografera street i solljus. Vi är väldigt olika han och jag på det sättet. Han går på den sidan gatan och jag går på den sidan gatan. Och han säger bara follow the light, säger han. Och, han jobbar med de här starka kontrasterna som uppstår mellan sol och skugga. Men det har du också ibland, fast med gatuljus på nattbilderna. Ja, det är en del. Och jag har även provat att göra det. Det är en bra övning att göra det som han gör, för det kan bli väldigt intressanta bilder. Mm. Det kan ju vara så, alltså, eftersom man exponerar efter solljuset och så underexponerar ett steg ytterligare, så blir det, det kan ju vara som liksom en skugga som skär genom bilden eller bara kommer ut en hand, till exempel. Ja, precis. Och så ser du ett huvud här uppe eller någonting. Nästan alla hans bilder bygger på den här tekniken. Så det finns många stilar. Ja. Vi får avrunda lite grann. Men jag tänker, du berättade ju att du gör lite workshop och lite så. Vad har du för planer för 2020? Jag jobbar ju tillsammans med Zoom Fotoresor. Det är jättekul. De har jobbat mycket med natur hela tiden, över hela världen. Och nu har jag fått lov att komma in och introducera street. Så jag hade en workshop i London i år och Kuba. Jag kommer att köra en workshop i Lissabon i april. Den är dessvärre slutsåld. Kul, men så är det. Men vi har börjat då introducera Kuba på nytt i oktober, slutet av oktober i 2020. Inget i Sverige? Inget i Sverige just nu. Jag har faktiskt inte, jag har inte tid just nu att göra det. Och det är lite trist. Men det är möjligt att det kommer. Jag var ju med en gång i tiden och intresserade de här stora fotopromenaderna i Göteborg. Tillsammans med min kompis Christer Hedberg. Och det var ju faktiskt 2013. Och det kom första gången kom 200 pers som anslöt och skulle, och där föddes faktiskt tror jag, för många ett jäkligt stort gatufotointresse. Så det var kul att vara med i den introduktionen. Sen de här grupperna i Göteborg, det finns många grupper i Göteborg som håller på med gatufoto.
Om du skulle, vi ska ta lite på någon porträttbild på dig också. Mm. Men om man skulle sammanfatta, om du skulle sammanfatta vad gato eller streetfoto betyder för dig, vad skulle du säga då? Den har jag också satt finger på, och jag har ju kommit fram till, och det här är liksom inget påhitt, utan den här genren och de här, framförallt de senaste 5-6 åren, så har streetfotografi förändrat hela mitt liv. Alltså diametralt egentligen, för att det har öppnat världen för mig. Idag så alltså, människor som följer mitt Facebook-konto eller Instagram-konto, kontakten i alla världsdelar, inbjudningar att komma på festivaler, träffa nya människor. Alltså det har, streetvärlden är lite grann som en, låter klyschigt kanske, men som en stor familj egentligen. Jag har fått möjlighet att ställa ut i Chicago. Jag har föreläst i Chicago. Jag har träffat människor i Melbourne. Det överhuvudtaget så det är en skön känsla att tänka så här, att den här som egentligen är en hobby har faktiskt påverkat mitt liv så mycket som det har gjort. Så det här kan man ju hålla på med hur länge som helst. Det finns ingen slut på det här. Nej. Och det gör det säkert. Men. Ja, men vad härligt. Ja. Då ställer vi om studion lite snabbt. Mm. Tar ett snyggt porträtt på dig. Jag har en liten tanke. Okay. Och du får behålla kepsen på, ja, för att vi ska göra en bild där. Så vi ställer om studion lite och sen så tar vi några porträtt. Mm. Toppen, vi kollar in i den kameran och så säger vi, du kan väl säga vilken Instagram och Facebook man hittar dig, är det bara ditt namn man söker på? Just det, på Facebook så heter den Mats Alfredsson Street Photo. Mm. Och på Instagram är det Mats Alfredsson. Mm. Härligt. Jag hoppas att ni har blivit lika inspirerade som jag, och det blir ju streetfoto som gäller nu framöver. Jätteroligt, fantastiskt kul att du ville vara här. Tack så hemskt mycket. Och prenumerera, tumme upp, skriv kommentarer och se till att följa den här gubben. Ha det bra, hej då. Välkomna, tack. Hej.